Då så. Välkomna till Vetenskap och folkbildning här på Bokmässan. Vi har idag äran att presentera Lars Lönnroth, professor emeritus i litteraturvetenskap från Göteborgs universitet. En av mina gamla professorer när jag var student där på heltid en gång i tiden. Lars är en av de mest kunniga litteraturvetare jag någonsin har träffat. Hans kunskapsområde spänner sig från medeltiden ända fram till modern tid med nedslag i medeltidslitteratur, isländsk saga som han har översatt, Bellman, väldigt mycket Bellman, och det kom en översättning av Eddan förra året som du stod för. Och nu i år så har du gett ut boken Det germanska spåret. Och nu ska vi få höra, Lars, vad det germanska spåret handlar om. Varsågod. Tack ska du ha, Karin. Det handlar ju alltså om en litteratur som allt för ofta har varit förknippad med nationalism och högerextremism och fädernas ära och fosterländskhet och såna här saker. Nämligen alltså den litteratur som skapades i det gamla Germanien av olika vilda stammar och som sedan kom till uttryck i verk som Beowulf i England, Nibelungenlied i Tyskland, den poetiska Eddan på Island och så vidare. Varför har jag nu velat skriva den här boken? Jo, man kan väl säga att det är rätt mycket för att helt enkelt slita den ur de här högerextremisternas klor och visa att den här litteraturen innehåller någonting helt annat och mycket bättre och mycket intressantare än det som brukar framhållas av högerextremisterna. Det är alltså inte mando, mod och morske män som jag vill betona särskilt, utan det är det fantastiska bildspråket, det är den vackra poesin, det är de tragiska ödena, det är ödets spel med människornas liv. Allt detta som gör dessa verk, kanske särskilt Eddans dikter, men också Beowulf, till sådana storverk i världslitteraturen. Jag börjar alltså med Tacitus, som ju var en romersk författare som levde omkring år 100 efter Kristi födelse. Han är den första som skriver ett verk om germanerna, dessa vilda folk som under romartiden levde öster om Ren och norr om Donau. Det var folk som ännu inte hade något skriftspråk. Ett folk som i huvudsak livnärde sig på jordbruk, men som också kämpade som legosoldater i den romerska armén och var mycket beundrade som krigare. Tacitus betonar särskilt deras krigiskhet, och han talar också om deras krigiska sånger och hur de hyllade hjältar som hade besegrat romarna i strid. Och det är väl kanske just därför att Tacitus skildrar dem på detta sätt som han la grunden till den här beundran som nazisterna och Hitler hade för de gamla germanerna. Men det finns som sagt många andra kvaliteter. Jag har alltså för att skriva det här verket försökt att sätta mig in, inte bara i den fornnordiska litteraturen som jag sedan länge har sysslat med, utan också i den forntyska, den fornsaxiska, den fornengelska litteraturen. Och jag har ju funnit, delvis till min egen överraskning, att det är väldigt mycket som är likt där. Det är samma slags vers, det är samma slags metaforer, samma slags märkliga bildspråk som är oerhört fascinerande. En kritiker som jag har lärt en del av
och som jag har läst med stor beundran är den stora argentinske poeten och författaren Jorge Luis Borges. Han skrev redan på 30-talet ett verk om den antika germanska litteraturen som i hög grad skiljer sig ifrån det som tyskarna skrev vid samma tid. Jorge Luis Borges, som ju själv var en lysande diktare med ett underbart bildspråk och en fantastisk fantasi, han tog fram just sådana sidor i den germanska litteraturen, i det forngermanska arvet, som liknade den litteratur han själv skrev. Och det har gjort att man får en helt ny syn på den germanska diktningen faktiskt. Ja, sen har jag ju också följt den germanska traditionen från de här gamla medeltida verken till fram till deras återanvändning i modern tid. Först i Wagners operor, i den svenska romantiken med verk som Fritjof Saga och i inte minst nazisternas missbruk av de här myterna. Men det sista kapitlen, det handlar om fantasygenrens födelse och om hur Tolkien tar upp de här gamla germanska mytmotiven och omfunktionerar dem, kan man säga. Att den germanska traditionen numera förknippas mera med fantasygenren och verk som Ringarnas herre och Game of Thrones och sådant. Det beror ju mycket på just en enda mans verk, nämligen Tolkiens. Tolkien var ju professor i germanistik vid Oxfords universitet. Han har skrivit ett epokgörande studium av Beowulf där han särskilt har betonat skräckgestalternas betydelse för verkets storhet. Men till skillnad från de tyska germanisterna så har han ju inte varit speciellt förtjust i de här muskelknuttarna och stridstupparna som exempelvis Hitler var så fascinerad av, utan han har istället framhävt de små hobbitarna, ni vet, de här små idylliska figurerna som sitter på puben i någon liten by som verkar att vara mycket brittisk och dricker öl som också verkar vara mycket brittiskt och röker pipa och har en allmänt demokratisk livsinställning och inte är så där fruktansvärt imperialistiska som en del av hjältarna i andra gamla germanska verk. Och det har, tror jag, inneburit en slags sund reaktion mot de gamla germanska värdena. Jag tror mycket på Tolkiens Ringarnas herre som ett slags motgift mot missbruket av den germanska litteraturen. Game of Thrones är jag inte fullt lika förtjust i. Jag tycker att Game of Thrones är lite för våldsam och har lite för mycket inslag av våldsamt sex och annat som absolut inte är typiskt för den gamla germanska litteraturen. Men också där kan man ju märka ett arv som är mycket intressant. Och jag tycker att det har varit väldigt intressant att följa den här linjen, alltså hela spåret från Tacitus första berättelser om de här vilda germanerna över de här stora medeltida mästerverken, Beowulf, Eddan, Nibelungenlied och så vidare, över Wagner, Fritjof Saga och ända fram till Tolkien och fantasylitteraturen. Vart nu den germanska traditionen ska gå vidare, det är svårt att se. Men jag tror aldrig de igen kan bli en sån här stridslitteratur av det slag som tyskarna ägnade sig åt på Hitlers tid. Även om det finns en och annan nynazist
även här i närheten av bokmässan som kanske skulle önska att det vore så. Därför att det som nu folk verkligen är intresserade av, man kan tala om faktiskt ett slags nyväckelse, ett slags nyupptäckt av den germanska litteraturen. Den bygger på fantasy och inte på fosterländskhet. Ja, det är ungefär vad jag har skrivit om i den här boken, som ni kan handla här för 200 kronor. Tack så hemskt mycket, Lars, för att du kom hit och presenterade din bok. Tackar. Vi från föreningen vill komma här med en liten blomma och senaste numret av vår tidskrift Folkvett. Jag tackar. Jag tackar så mycket. Tack så mycket, Lars. Vacker röd ros. Tack så mycket. En stor applåd för Lars Lönnroth.